Sådär. Håller du dig i mål? Ja, snabbt. Nu har du plockat dig. Jag tar bort den. Får jag ta den? Nej, du ska ta den. Ja, vi får gärna plocka dig. Nu räcker det. Nu räcker det. Bra. Det var liksom dagens gymnastik. Wow. Yes. Du är helt svettig. Tack. Det är ju en rolig lek. Men det tar bra på marken.